så ska jag be notarien att rikta kameran mot advokat Bodström som ska få börja ställa frågor till dig. Ett ögonblick ska vi bara se. Där ser jag. Given skydd dig också. Varsågod. Ja, tack ordförande. Jag är Vincent. Kan du berätta något kort om dig själv bara? Din mikrofon var inte på. Förlåt. Börja om. Vill du ställa om frågan? Ja, Vincent. Kan du berätta bara något kort om dig själv, hur gammal du är och så? Ja, mitt namn är Givenchy Makuiza. Jag är 33 år gammal. Ja. Och var bor du någonstans? Jag bor nu i Stockholm. Mm. Jag har bott i Uppsala de senaste året, men jag bor nu i Stockholm. Okej. Okay. Du ska ju höras här om Heyar Atroshi. Hur känner du Heyar? Eller förlåt, känner du Heyar? Ja, jag känner Heyar. Mm. Hur då? Jag har känt han sedan 01, Vinstagårdsskolan. Förlåt, vad? Vinstagårdsskolan. Vinstagårdsskolan, okej. Okay. Ja. Nu du hörde en gång tidigare, men så jag kommer upprepa en del frågor. Men det här handlar ju om när ni träffades senaste gången. Kan du berätta mer om den träffen? Senaste gången menar du då den 8 april? Ja, som du har hört som tidigare. Ja. Mm. Kan du berätta om den dagen? Ja, den dag jag var i besök i Stockholm för att hälsa på min familj och vänner efter coronatiden. Så jag hade inte varit i Stockholm på ett tag. Mm. Jag tänkte ner till Stockholm och hälsa på. Sen råkade jag träffa på Heyar i Vällingby centrum där. Mm. Han höll på att köpa present till sin fru. Ja. Sa han varför han skulle köpa en present till sin fru? Det skulle vara någon slags firande. Mm. Han skulle fira 6 månader efter bröllopet, tror jag. Mm. Okej. Okay. Och jag kommer ihåg var ni sågs? Vällingby är stort. Ja. Eftersom vi rörde på oss så är det inte korrekt vart vi såg. Du ska bara svara på det du kommer ihåg säkert. Det är ju ett par år sedan, även om du förhörde en gång förra året. Men vad sa du? Ni kommer ihåg eller kommer inte ihåg var i Vällingby centrum? Inte exakt var i Vällingby centrum, nej. Nej. Kommer du ihåg hur länge ni pratade ungefär? Vi pratade inte så länge eftersom jag hade bråttom tillbaka till Uppsala. Mm. Så vi hälsade bara på och jag skulle vidare till farbror och vidare mot Uppsala. Mm. Och det här att det var den 8 april, det fick du frågan om. Då var det ju kortare tid sedan. Nu, kommer du ihåg att det var den 8 just? Mm. Ja, eftersom den 9 så skulle de fira årsdagen. Ja. Det där fick jag ihåg. Okej. Okay. Och att jag skulle åkte till Uppsala för att hälsa på min familj också. Eftersom jag hade inte träffat dem på jättekort. Okej, okay. Jag förstår. Du, och sen när ni skildes åt, sa Heyar vad han skulle göra då? Inte vad jag minns, nej. Nej, och det är viktigt att du bara talar om, eftersom du har sån red, vad du minns. Va? Jaha, är det något mer du har att säga om det här tillfället när du träffade Heyar? Nej. Nej, är du helt säker på att det var Heyar du träffade och ingen annan? Absolut, jag känner han så jag vet hur han ser ut. Ja. Jag har varit med honom 1000 gånger så ja. Okej, tack. Då har jag inga fler frågor. Tack för det. Då ska jag se om åklagarna har några frågor till vittnet. Inga frågor. Inga frågor. Och så tittar jag på övriga försvarare här i salen. Inga frågor och försvararna på länk har inte heller några frågor. Nej, tack. Då stänger vi av inspelningen.